Hej! Nu ska jag visa hur man ritar en nyckelbricka. Det börjar med att jag trycker över på boxen, så blir det topp. Nu ser jag rakt ner på mitt plan. Först måste jag tänka på hur stor min nyckelbricka ska vara. Och jag tror att det är bra om den är ungefär 20 gånger 50 mm. Då ser ni här att det är 20 mm och här är 50 mm. Nu vill jag göra min nyckelbricka rektangulär. Så jag tar min Sketch Rectangle, klickar på den. Sen kommer den här rutan upp, Click on Grid. Och det betyder att jag ska klicka här på ytan eftersom nu har jag ingenting annat att rita på. Klickar första gången och sen så bestämmer jag vart första punkten ska vara. Och det vill jag ha nere i vad den här kallas origon. Jag börjar med att dra upp till den här punkten, så att den blir 20 mm. Och nu drar jag rakt åt höger till 50 mm. Och då kan man se att den här blev 20 och den här blev 50. När jag är nöjd så klickar jag på den gröna bocken. Och nu har jag fått min rektangel. Nästa steg blir att klicka på den igen, kugghjulet och extrude. Det betyder att jag kommer fylla upp den här. Nu finns det två sätt. Det ena är att jag lutar åt och sen ser jag den här pilen. Drar upp den och jag tror att 2-3 mm är bra. Jag väljer 2. Om jag vill ha något mer specifikt, då kan jag skriva det här. Och då får jag den höjd jag vill ha. Till exempel om jag vill ha 1,20. Men nu vill jag ha 2. Bra, nu har jag byggt den första delen av min nyckelbricka. Det jag vill göra nu är att jag vill ha rundade hörn. Jag går upp på Modify och väljer Fillet. En annat alternativ är att använda chamfer. Men jag vill ha rundade hörn, därför väljer jag Fillet. Det här är lite klurigt, men nu är det viktigt att man klickar på just den här lilla strecket. För man just vill ha den rundad. Och då när jag drar så kommer den bli rundad. Men om man vill ha samma rundning på fler hörn, så drar man tillbaka den här till 0. Och sen så försöker man se till, kan man vrida sig här och klicka på de andra hörnen. De här 3 hörnen vill jag ha samma. Så drar jag in. 4,5 blir fint. Trycker enter. Nu har jag 3 av 4 hörn rundade. Och det här fjärde hörnet vill jag inte ha annat än en kantigt. Nu är det dags att göra hålet. Och jag kom på att jag vill göra ett fyrkantigt hål här nere i vänstra hörnet. Nu gjorde jag precis samma sak. Klickade på rektangelverktyget. Och nu står det Click to Sketch. Och nu vill jag faktiskt rita ovanpå här. Och inte här nere på bordet. Utan jag ritar det här ovanpå. Klickar en gång. Klickar här. För här vet jag att här är det 5 mm. Det är ungefär 5 mm. Det är 5 mm mellan varje här. Mellan varje streck. Så klickar här. Och så går jag ner. Vet jag att jag vill spara lite grann. Så jag väljer 3,5. Och nu ser ni upp ett hänglås där. Och sen trycker jag på skift. Så när jag på nästa så trycker jag 3,5. Så trycker jag enter. Och enter igen. Och nu har jag fått min kvadrat här. Nu ska vi göra samma sak som vi gjorde när vi höjde upp våran bricka. Så klickar på den igen. Och väljer extrude. Men nu ska vi dra den här neråt. Och det kommer bli röd. Och här spelar ingen roll hur långt man drar neråt. För så länge man drar den igenom om man vill ha ett hål. Så det här blir bra. Tryck enter. Och voilà. Nu har jag gjort mitt hål. Nu är det bara en sak som fattas här. Och idag ska jag göra min nyckelbricka för min tvättstuga. Så klickar jag på T där borta. Och sen precis samma sak som igen. Klickar på vart jag vill, på planet jag vill skriva på. Och här, Specified Text Position är inte så noga, för där flyttar vi efteråt. Nu skriver jag här. Tvättstugan. Där blir vi alldeles för långt. Och då kan vi ändra det här. Skriva till exempel 8 mm.
7 mm. Så tar jag tag i min plutt. Ja, det blir för stort. Jag får gå ner till 6 mm. Kanske kan ha 6,5. Och det är alltså höjden av texten. Jag försöker lägga den här så att den är i mitten. Trycker OK. Okej, jag drar runt lite grann. Ja, känner att det känns rätt bra. Jag vill ändå flytta den lite grann till vänster. Då tar jag tag. Valde jag kugghjulet och move text. Då tar jag tag i den vänstra pilen här. Så pekar jag åt höger med det. Och så ska jag dra den lite grann till vänster. Om det är så att man tycker att den hoppar för stora steg åt gången. Då kan man zooma in lite grann. Och då tar den mindre steg. Så här blir jättebra. Trycker på kugghjulet och väljer extrude text. Och nu drar jag den uppåt. Här, 3,5 mm, alldeles för stort. Det är det bästa att jag skriver. Jag vill flytta upp min text 1,5 mm. Och då finns det olika val här. Och nu ska vi välja merge så att texten sitter ihop med brickan. Trycker enter. Och tvättstugan nyckelbrickan är klar. För att kunna skriva ut den här nu så behöver jag exportera den till en STL. Så jag väljer på pilen ner, export, STL och väljer fine och trycker OK. Nu får jag välja vart jag vill lägga den. Och nu är det viktigt att tänka på att man inte använder Å, Ä och Ö i filnamnen. Trycker på save. Och så är det klart. Om jag nu vill spara den här så kan jag antingen logga in eller välja save to my computer. Jag väljer samma namn och trycker save. Det kan vara bra om man till exempel vill byta ut texten. Då kan jag klicka här på försöka zooma in till texten. Det går. Och så kan man ta bort den. Lycka till!